Att koppla upp maskiner och fastigheter är någonting som förutspås öka. Fram till år 2020 så räknar man med en tiofaldig ökning av antalet uppkopplade maskiner. Överallt finns behoven av att koppla upp saker. Vi arbetar dagligen med automation, maskin-till-maskin-kommunikation och fastighetsautomation. Idag besöker vi Powerit Solutions som har kommit långt på det här området. Mitt namn är Fredrik Färg. Jag jobbar på ett företag som heter Powerit Solutions. Powerit Solutions är ett företag som håller på med fastighetsautomation. Vi ägs av ett amerikanskt bolag. Powerit Solutions är ett företag som hjälper kunder med energibesparing. Fastighetsautomation är ju i grunden ett sätt att jobba med värme, kyla, ventilation i fastigheterna. För oss är det viktigt att det ska vara enkelt. Det enkla är det geniala, som vi brukar säga här. Vår ambition är att man ska kunna sitta oavsett var någonstans i världen, att kunna titta på sina anläggningar och styra sina anläggningar och påverka sina anläggningar. Man ska kunna hela tiden vara säker på att man får kontakt med sina anläggningar. Vi jobbar med ett 3G-modem som vi jobbar tillsammans med Indu Wireless. Det är ett modem som heter UR5 och vi jobbar då med en version som då heter 2. Det som vi inte visste då från början var att vi kunde faktiskt använda då även digitala utgångar, vilket är väldigt, väldigt bra för oss. Vi kan uppgradera för kunderna utifrån, vi behöver alltså inte åka ut till kunden. Anledningen till att vi har hittat fram till den här lösningen är dels att vi har sett ett behov av att kunna reboota modemen utifrån. Nu har det varit så att vi har faktiskt inte behövt göra det trots att vi har haft igång anläggningar över ett år. Men tidigare har vi då haft 3G-modem som då hela tiden har gått ner, haft problem med driftsäkerheten. Sen har vi då även valt leverantören av 3G till Multicom. Anledningen till att vi har gjort det är att vi vet att Multicom Security är ett väldigt, väldigt säkert nät. Anläggningen och framförallt 3G-näten är alltid uppe. Vi behöver aldrig vara oroliga för att den inte ska funka. För att visa anläggningens förträfflighet så tänkte vi väl visa en fabrik som vi har utanför Sjöbo. Jag heter Benny Persson. Nu är vi uppkopplade. Och då kan vi se alla temperaturer i byggnaden. Vi kan även kolla värmen här. Se hela värmesystemet. Så det vi har gjort i den anläggningen är att vi har monterat dit stora UPS-er för att vi ska få helt separerade strömförsörjning till den här anläggningen, alltså vår anläggning. Och vi har då satt dit ett 3G-modem. Tillgänglighet och säkerhet är viktiga faktorer när det gäller maskin-till-maskin-kommunikation. Vi besöker Multicom Security som kan det här riktigt bra. Välkommen till Multicom Security. Multicom Security, vi jobbar med professionella M2M-lösningar. En maskin ska prata, en annan ska höra det. Det kan handla om fjärrstyrning, det kan handla om larm och det kan handla om mätdatainsamling. Gemensamt är att alla är professionella kunder med höga krav på tillgänglighet, säkerhet och enkelhet. När det gäller säkerhet och tillgänglighet så har vi en stabil plattform som ser till att lösningen är uppe och att den är skyddad från intrång. När det gäller enkelhet så jobbar vi med fasta publika IP-adresser. Vi jobbar med en personlig professionell support och vi jobbar med en flexibilitet som erbjuder centrala säkerhetslösningar så att kunden enkelt kan få igång sin M2M-lösning. Enkelt och okomplicerat. MobiFlex heter tjänsten och är simkursbaserad. Nu befinner vi oss i källaren i Datorhall 2. Vi ska titta in lite grann på tekniken och gå lite grann på djupet mer vad som händer när vi sätter ihop vår MobiFlex-tjänst. Här inne har vi våra datorer, servrar och sånt. Vi har en kopia av detta som finns i Stockholm för redundansens skull. Här i dessa lokalerna så kommer ju internet in som en kabel. Här i servrarna så tillverkar vi då de funktioner som är ett stöd för användandet av maskin-maskinkommunikation i tillämpningar. Bland annat så har vi ju det här trafikfilter vi sätter på. Den publika IP-adressen som finns, den finns ju ute på internet.
den måste man ju skydda. Det primära skyddet är IP-filtrering. Här håller datorerna ordning på vilka SIM-kort har vilka adresser och vilka får prata med vem på internet och inte. Här finns även kopplingar till kundernas datanät. Flera kunder ligger ju direkt på internet med VPN eller publikt på internet. Men vi har även kopplingar till andra nätverk som kunden har för sin verksamhet. Här finns även kopplingarna till våra leverantörers nätoperatörers nät. Vår koppling går ju som en IP-länk in i deras växel där vi datamässigt kommunicerar med nätverket GSM-nätet. I det nätverket går ju sedan kommunikationen vidare ut till basstationen för att nå SIM-kortet. Så när SIM-kortet ska prata med nätverket hemma så passerar det hela den här kompletta kedjan som vi driftar härifrån. Inne i serverhallen finns även verktyg för att övervaka och för att managera och administrera funktionen som vi gör löpande för de kunder som är anslutna. Nu har vi lämnat hjärtat i källaren och kommit till den mänskliga hjärnan. Här är vårt driftcenter. Här är det öppet årets alla dagar, dygnets alla timmar. Hit kan man också vända sig till vår backend support. Här har vi emot frågor, samtal från kunder löpande. Här sker också den själva övervakningen av tjänsten och de konfigurationer och sådant som vi behöver göra. Och övervaka då dessa sedan att det fungerar. Det är så vi vill leverera en säker, tillgänglig och enkel lösning för dig som kund. Välkommen till Multicom Security. Vad har du för kundnummer? Uppkoppling av maskiner, där är tillgänglighet och säkerhet viktigt, som vi hörde i filmen. Att koppla upp sina maskiner med hjälp av en USB-dongel, ja, det är en ganska kortsiktig lösning. Att istället välja en industriell router, det är något vi förordar. En router, den kan koppla upp sig och om den utan någon anledning tappar kontakten med mobilnäten, ja, då kopplar den helt enkelt upp sig igen. Och det här är viktigt. En maskin som är installerad ute på fältet, den måste vara tillgänglig. Du måste kunna komma åt den precis när du vill.